66 66 66 Posvojne zamjenice Possessiva pronomen 1 Possessiva pronomen 1 Ja, moj, svoj Jag, min Jag, min Ne mogu naći svoj, moj ključ. Jag hittar inte min nyckel. Jag hittar inte min nyckel. Ne mogu naći svoju, moju voznu kartu. Jag hittar inte min biljett. Jag hittar inte min biljett. Ti, tvoj. Du, din. Du, din. Jesi li našao svoj, tvoj ključ? Har du hittat din nyckel? Har du hittat din nyckel? Jesi li našao svoju voznu kartu? Har du hittat din biljett? Har du hittat din biljett? On, njegov. Han, sin. Han, sin. Znaš li gdje je njegov ključ? Vet du var hans nyckel är? Vet du var hans nyckel är? Znaš li gdje je njegova putna karta? Vet du var hans biljett är? Vet du var hans biljett är? Ona, njeno. Hon, hennes. Hon, hennes. Njezin novac je nestao. Hennes pengar är borta. Hennes pengar är borta. Njezina kreditna kartica je također nestala. Och hennes kontokort är också borta. Och hennes kontokort är också borta. Mi, naše. Vi, vår. Vi, vår. Naš djed je bolestan. Vår morfar, farfar är sjuk. Vår morfar är sjuk. Naša baka je zdrava. Vår mormor, farmor är frisk. Vår mormor är frisk. Vi, vaše. Ni, er. Ni, er. Djeco, gdje je vaš tata? Barn, var är er pappa? Barn, var är er pappa? Djeco, gdje je vaša mamma? Barn, var är er mamma? Barn, var är er mamma?